God förmiddag, söndag, en dag kvar, jag flyttar imorgon. Alltså det är helt sjukt. Kaffekokaren ska ner i sin kartong nu redan. Jag ska bara ta diska av den lite och torka av den. Den är rätt nasty på grund av att den har stått vid spisen. Det ska också fixas till då, torka av och lite så. Jag ska rensa på bordet. Så här är tomt. Det ska ställas där för det ska ner i en kartong sen. Så jag tänkte lite så att jag ska fixa med dig med kaffekokaren. Jag vill ta foto. Men jag vill inte att det ska vara för nasty jämt till. Men jag får ta foto när det är tomt helt enkelt utöver bordet och så här. Så får jag gömma. Eller så ha snyggt då. Och gömma det jag känner. I den här lådorna. Eller där uppe så länge. Skulle jag kunna göra. Så får jag se hur långt jag kommer. För sen ska jag ta sängen. Och sen ska jag fixa med mina kläder. Vad jag ska packa ner i kicksäcken. Vad jag ska ha på mig idag. Vad jag ska ha på mig imorgon. På mig i natt. Det blir väldigt mycket kläder över. Men jag är sån att jag tar hellre för mycket fram. Än att jag står där och jag har ingen BH. Jag har tvättat håret, jag ska kamma ut detta kalufsen också. Jag avskyr detta schampot, jag ska aldrig mer köpa detta schampot. Nej, nej, nej. Nej, jag tycker inte om det. Nu har min tid gått ut på 10 minuter. Ja, 8:39. Så jag har druckit kallt kaffe som jag har förutspått. Det var tänkt att den här, jag vet inte vad det heter, förvaringsgrejsimojs som jag haft till mikrovågsugnen innan. Den ska egentligen in i storrummet men jag vet inte om jag ska ta den själv. Där är ett vintertäcke och ett sommartäcke i en sopsäck som står i vägen. Jag vet inte om den ska följa med eller om mamma ska ta den. Här är två påsar som är mammas som jag inte vet vad det finns i. Alltså seriöst. Hon har gömt saker i. Seriöst. Jag har ingen fucking aning. Ingen aning alls. Men jag ska sätta i mitt smörj. Jag har ätit två mackor som vanligt. Jag tänkte faktiskt ta mig en. Jag köpte vad heter det? Prinsesstårtebitar, två stycken. Jag hade faktiskt råd med det. Och idag ska jag betala av mamma förhoppningsvis senast på onsdag i den nya lägenheten. Alltså shit, jag har bara en natt kvar här och denna natten har varit förskräcklig. Jag har till mig själv, jag har nog varit jättestressad. Jag har försökt låta bli att vara det, men det är sån inre stress man inte kan påverka. Och i och med att det är en sån, jag är nog lite stressad över nu att inte flyttfirman ska komma, ni vet. Och nu har jag redan betalat flyttfirman och de har fått sina pengar och då blir jag lite så, kommer de då? Alltså, jag har inte målat mina naglar för jag har känt att det har inte varit någon tid till det. Så jag vet inte om jag gör det ikväll eller om jag väntar tills jag är färdig med flytten på imorgon. Imorgon bitti hinner jag inte. Bordet ska packas ner idag höll jag på att säga. Men det ska monteras ner. Det ska ställas mot väggen. Lägga benen vid där. Och så ska vi skriva en lapp på här också. Eller där. Det är en tilläggsskiva. Eller på båda. Eller nej, det fattar de ju om de ser. Det tycker jag ju. Jag vet inte var jag ska sätta lappen någonstans. För man tar ju... Här är ju ändå man berg här. Ja. Men vi måste sätta lapp. I alla fall var den ska någonstans. Så den ska in i sovrummet. I den andra lägenheten den också. Vi har skrivit en lapp på vitrinskåpet. Att det ska in i sovrummet. Plus soffan. För man kan inte tejpa på soffan. Det finns inte en bip möjlighet till det. Vi ska göra samma sak med tvn, skriva lapp, stora rum plus förtölj. För den kan man heller inte tejpa på, det fastnar inte, den kommer bara ramla av. Om mamma vill försöka så får hon, om hon lyckas, ja,
halleluja moment, men annars. Och den lappen kan jag sätta på i morgon bitti efter jag har ätit min frukost. Och det ska bli jätte, det är ändå jag är lite nervig inför nu att jag inte kommer kunna ha några tv-kanaler jämte till situation. Men mamma kommer inte upp denna helgen. Eller denna helgen. Ja, denna helgen som kommer. Hon kommer inte upp. Hon vill inte. Hon vill vila denna helgen. Och jag förstår henne. För vi har hållit på nu i 2 månader med det här. Men jag vill komma ner om. Så jag ska försöka flöta mig till så att vi kan träffas på eftermiddagen. Så jag kan ner runt vid lunchtid. Och så har man ändå liksom, så har hon ska ju tvätta på förmiddagen. Så jag vill till Dollarstorg. Jag vill verkligen till Dollarstorg. Och sen det här att åka hem sen. Så liksom. Ja, det ska bli så jäkla skönt. Jag vill köpa tvål, shampoo och tvål på Dollarstorg. Men sen är jag lite så att jag har ju, som jag har pratat om tidigare, jag har en liten resväska. Men sen blir jag lite så, för jag. Jag vill inte sitta med Dramaten på tåget upp från Lund till Kristianstad. Det blir lite, för den kan man inte ha övan. Det går inte. Men den får jag nog inte ta in på i den tysta kupén, för den tar upp för mycket. Och nu måste jag nu sitta där ute. Om jag då har en helvetesdag så kommer det bli skitjobbigt. Fast jag har kåporna så. Sista inför imorgon. Ska också in i stora rummet. Jag ska fixa med mina glasögon ikväll. Så det är klart. Med att spraya dem och så här. Ska ta upp persiennerna idag. Alltså det är. Ska ta upp rullgardinen och på scenen i sovrummet ikväll efter jag har duschat. Tror jag. Nej, det ska jag inte alls. Det är imorgon bitti. Ska jag göra det. För jag ska byta om i sovrummet på sängen. För det kan jag göra. Fast det inte är bäddat och sånt så kan jag göra det idag. Jag sitter bättre i den när jag ska ta på mig. För soffan är inte bekväm att sitta i. För ryggen är alldeles för långt bak. Men nu har jag ingen rygg till sängen. Men man letar efter att man ska kunna luta sig bakåt när man vet att det finns någonting man kan luta sig bakåt på. Så att jag, nej, det är alldeles för jobbigt för mig att ta på sig. Och jag måste sitta ner och ta på mig. Det är bara så. Jag har ju, det får ligga på sängen. För jag har 2 stolar där inne i ny. Den ena stolen är som sagt slit och släng. Jag har kläder på. Och den andra har varit ett nattesbord. Det ska ut. Jag behöver gå på toa som vanligt. Perfekt, perfekt. Men i alla fall, jag ska in. Jag har påskmust. Jag måste dricka upp idag. Vi ska panta idag. Alltså fy fasiken. Jag ska köpa marmelad idag. Jag ska faktiskt göra det. Jag vet inte hur de gör, men tar de panten? Ja, det gör de. Jag ska kolla min medicin också. Jag var helt hundra på att jag har fixat med medicin. Jämt till min ryggsäck. Men jag fixade med ryggsäcken igår. Så den ligger inte i stora facket. Jag hoppas att den ligger i lilla facket. Allra längst ut. Men den ska inte vara i bilen. Det ska ju vara min miljöväska. Så liksom. Ja. Här är det. Jag ska lämna detta stället för gott nu. Det ska bli så jäkla skönt. Jag tror faktiskt detta blev det bästa ändå att bara lämna. För nu har jag ändå haft 2 månader på mig att fixa och dona. Och liksom. Jag har ändå hunnit med psykiskt till en viss del. Men sen kan det ju bli en chock också. Jämt till situationen. Och det är inte så konstigt egentligen. Jag har ju ingen där. Men det ska faktiskt bli skönt under veckan att bara vara. Och kanske åka ner till stan och bara chilla och liksom så. Men sen blev det chock för, till nästa helg igen. För då är det påskveckan, helgen. Mamma är ledig sig på torsdag. Så jag kan komma ner på onsdag
eftermiddag kväll. Jag måste bara fixa med någonting jag kan äta. Så jag får gå in och handla kanske något simpelt. Men mamma har ju ingenting som jag kan. Jag ska kamma ut den här jädrans kalusen. Fy vad jag avskyr det här schampot. Avskyr. Jag ska inte köpa det ännu mer. Jag ska hålla mig till det andra. Jag ska faktiskt göra det. Jädrans. Jag är så nervös. Nej. Jag är inte nervös heller. Jag är mer, alltså... När mamma kallade på mig igår och jämte till en situation jag höll för att göra mig i ordning. Och hon vill att man ska komma på sekunden. Men jag sa, jag väntar, jag känner mig som en snigel, jag kommer. Jag undrar hur jag menar när jag sitter i pappas bil för... Jag har en sjal. Jag kommer ha kepsen också. Ser inte lovande ut till väder. Det här är jättefint väder nu. Det får lov att vara uppehåll nu fram tills vi kommer upp till Kristianstad. Sen får det lov att regna mycket det vill när det är inpackat. Faktiskt. Det är sånt man inte kan styra över. Men sen vill jag inte ha den här kommentaren. Vilket bra väder vi fick, ja. Och det kunde jag förutspå. Alltså. Ja, nej, jag ska fixa. Jag ska kamma ut mitt kalufs som sagt. Och sen ska jag fixa här ute och sätta på lite musik. Och bara vara. Och så på tisdag morgon. Jag kommer inte se på någonting speciellt imorgon kanske. I och med att det är så pass tid på morgonen. Jaha, vem var det? Mimmi hade lagt ut. Och sen har vi, vad är det hon heter? Moa. Hon har ju slutat med YouTube. Jag har inte kollat på videon. Men jag tror att hon har gjort en paus. Jag tror att det står så också. Jag kommer inte ihåg vad det står på titeln. Men jag tror att hon har gjort en paus. Och jag har inte velat se den videon för det är så mycket haj. Jag får sitta och gråta sen istället i den andra lägenheten när jag fixar med mat och den. Jag måste köpa kött. Alltså, vad fasiken ska jag ha att äta när jag kommer fram? För det är ju liksom ingen sån snabbmatsgrej som är så vad jag vet. Jag vet ju, känner inte till, jag måste ju utforska området. Och hoppas att jag hittar tillbaka gata och kompass. Shit. Det området känns ju väldigt lätt att hitta överlag. Faktiskt. Så att jag sluta prata med verkstad. Vi ses under dagen. Detta är min gamla lägenhet i Arlöv. Här kommer man in. Du får en gata på fel håll. Och dessutom vill jag inte visa mitt efter man hela friskar på dörren utvända. Här har vi hallen. Här har vi, jag har skrivit där på lappen var den ska vara någonstans jämte till nästa lägenhet. Toaletten, den behöver vi. Ska vi filma den också? Den två duscharna i. Det är inga rinsmedel till imorgon, tvål. Så det är inte så jättestort. Jag känner mig väldigt stor inne i hotellet. Här blir lite mjukt ljus, de släcka. Här är grejer kvar, jag orkar inte på grunden där. Den är bakom dörren. Ett stort fönster. Alltså jag tycker köket är litet. Men nu är han ju ingen där på det sättet. Jag har ju ändå mitt köksbord ner. Någonting som ska
vara i styrrummet i den andra lägenheten när man kom. Och stadsbord. Gör vi här i hallen igen. Och så kommer vi till det gröna. Så. Den gröven tillhör. Den har jag köpt. Stolar som ska vara med. Här har jag haft en byrålåda typ. Som till förvaring. När det gäller underkläder och lite så som de var rätt lång. Och sen kunde den stolen stå där inne faktiskt, var nätt och jämnt. Så det är som stol och sen var det hela den som hade det som nattduksbord också. Min ryggsäck, lite kläder inför morgon. Morgonsvettande skulle behövas. Lite så, däck till hissen till morgon. I den nya lägenheten. Ja, och sen har den här igen. Öppna hyllan. Dörren. Och här kommer vi till storrummet. Här har vi min brända soffa som jag brukar sitta och filma i. Och så har vi belandrat här. Det är ett urspråk där borta. Så det är liksom, mitt köksbord står kvar. Men det är jättemycket grejer på. Så det är liksom fullt denna där inne. Alltså jag kan förstå att det ser större ut än vad det egentligen är. Men jag tycker att detta är en liten enhet. Nu har jag ju lite att jämföra med också. Balkongdörren som ni har sett i videos. Jag öppnar inte upp till balkongen. Därför det är kallt. Här har vi tvn liggande. Jag har en tv ikväll tyvärr. Men fåtöljen och tvn ska in i samma rum i alla fall, inte till småbord. Här har vi mina filmer bland annat, de har tagit några filmer. Denna här ska också in i sovrummet. Denna vita här ska in i sovrummet. Soffan, vitrinskåpet och min säng ska vara där vi kommer. Det är sista kvällen för mig. Detta, den är köpt som den imiterar på ryggen. Alltså den är så skön. Den ska in i storrummet samt den där. Det var min lägenhet i Arlöv. Jag vill inte säga adressen här, för det är någon annan som ska bo här också. Så att det känns inte schysst. Jag vet inte om jag ska lägga ut eller om jag ska ha det till mig själv. God kväll. Vad blev klockan nu då? Oh my god. 18:31. Mamma gick för en stund sedan. Jag har tagit foto på lägenheten som minne till mig själv. Jag gjorde en video också. Jag har inte tittat på den. Jag är osäker på om jag... Jag lär spara den till mig själv. Men jag är osäker på om jag verkligen lägger ut bilder eller videon jämte till situation. Och videon kommer ju nog redigera 2 gånger jämte till utan ljud och en med ljud, bara för att det är lite så mysigt att komma ihåg liksom, fast jag inte har filmat det som det var. Men man kommer ändå, man bör liksom minnas lite så flashback. Sen är det ju det att mamma graderar ju väldigt mycket i sin hjärna jämte till situationer. Det kan hända en situation och jag kommer ihåg den. Men mamma är liksom så, gjorde det? Och jag liksom, men hallå, det hände för veckan. Alltså, nej men jag blir så störd.
Men så vi, mamma följde med upp en sista gång. Och jobbet. Usch. Jag trodde inte det skulle bli så jobbigt. Men jag behöver detta. Detta är första gången jag gråter inför det här. Seriöst. Jag har faktiskt inte gjort det. Men det är inte så att jag ångrar situationen. Det är bara det att det är jobbigt att släppa taget. Och det är jobbet. Nu släpper jag taget ordentligt. Jag ska ner om till nu till helgen. Och vi ska till Dollarstory. Men jag ska ändå vara där en hel vecka. Så liksom. Men pappa sa att det gör ingenting att du gråter imorgon. Eller när vi kör upp. För det kommer bli mycket känslor. Och det kommer bli så. Det är jobbigt. Men det jobbiga i helheten. Är att jag ska liksom lämna allting bakom mig bara så där. Jag har ju pratat om att liksom lämna långsamt, flytta långsamt på grund av mitt mående, på grund av mitt psykiska, för att det inte ska gå för fort och så här. Men det ska egentligen bli skönt att så bara få lämna. Nu fick jag ändå 2 månader på mig att liksom packa. Det behövde jag verkligen. Jag behövde inte 3 månader, det behövde jag inte. Men nej, men det var bara så, wow. Det är skönt. Det är riktigt skönt, verkligen. Men det med mamma, det var riktigt jobbigt. Men i alla fall, hon var här och vi checkade läget runt om lägenheten. Jag kommer ihåg, det var en någonting där uppe också, men jag använde aldrig den. En liten lucka i hallen jämt till en garderob. Det är så högt i tak här. Vi mätte faktiskt. Det är samma höjd överallt i lägenheten här faktiskt. Checkade vi runt i köket. Om det var någonting mer utöver det kylskåpet. Det ska jag ta själv i morgon bitti. Jämt till efter jag fixat med frukosten. Och sen. Så sa hon magneterna och fotografierna. Jag bara nej. Jag fixar ju med i köket. Skubba av. Eller gjorde liksom lite lätt skubbning. Tog det jag. Satte diskmedel överallt. Där jag skulle. Och så fick det ligga och verka en liten stund. Sen bara torka av. I och med att det kommer storstäd på. Tisdag så behöver jag inte. Men det var rätt skönt faktiskt. Det var det. Och sen skulle jag ta till kylskapet jämte till magneterna. Som sagt. Men jag började med sovrummet. Och det var ju sig också bra. Det behövdes också. Och nu mamma liksom bara. Kylskapet och magneterna. Bara, nej. Helt glömt bort. Helt jäkla glömt bort. Jag hade nu haft panik som igår eller som imorgon om jag hade sett det eller bara åkt ifrån och bara shit på mitt. Alltså det är mina kusinbarn ni har sett i bakgrunden jämt till köket på dem. Och i och med att det är bebisar så gör det ingenting. Det är värre nu när de har blivit människan men äldre och blivit en personlighet och så här. De har så sociala medier på sitt sätt men de kanske inte vill synas här. Och jag vill inte fråga heller för att om vi är 10 stycken, jag frågar alla och 1 av 10 säger nej, så är det ett nej och då filmar jag inte alls. Det är jättesvårt att liksom inte filma den som inte vill vara med. Så liksom. Men i alla fall det med mina kusinbarn som bebisar, I don't care. För att alla ser likadana ut ändå. Nej, så ja. Det är shit perfekt. Så vi fixar med det nu. Och sen var det inte mer. Alltså seriöst, det var inte mer. Och. Aj. Mitt lillfinger, aj. Nej. Var inte mer. Så när mamma skulle gå nu så började jag tjuta. För nu är det verkligen
Tror du inte det skulle bli så jobbigt? Jag tror faktiskt inte det. Men det får lov att vara det. Jag tillåter mig det. Nu kan jag inte sitta och sappa på tvn. Och koppla bort. Och så här. För jag tar inte fram. Nu är det nerpackat. Ta fan inte fram den. Jag gör det inte. Då är jag desperat. Seriöst desperat. Och igår kväll var det någon som spökade för mig här. Dessutom vet jag inte exakt var fjärrkontrollerna är någonstans i heller. Om det var ju den dagen. Jag skitsamma. Nej, jag tar inte fram. Jag kan inte. Där är två kartonger som är så överfulla. Alltså så. Så att locket har svårt att vara helt, helt rakt eller någonting. Och då ska jag förklara det. Ja, men herregud. Men det ska ändå bli skönt att komma hem. Det ska bli så jävla skönt att få komma hem. Det var som min boendestödjare sa jämte till nu när jag sökte lägenhet. Jag ska ha läsk. Jag har faktiskt läsk. Att mamma kanske hade planer med att flytta dit jag flyttar. Så då är det inte lönt att jag flyttar. Då kan jag lika bara stanna kvar. Det vill jag inte att hon ska flytta efter. Det verkar inte. För hon har inte köpt massa kartonger och sånt. Hon kan liksom inte gömma det heller mamma då. Alltså, det går inte. Men jag får sitta och titta på YouTube. Jag ska ändå snart. Jag ska sova här i soffan. Jag ska med allt bröta. Faktiskt. Men det ska faktiskt ändå bli hyfsat mysigt. Det var tänkt att jag skulle ha haft tvn igång i lite ljud jämt till natten. Men jag har powerbanks här som är uppladdade. Två stycken. Faktiskt. Så. Den där kartongen hade vi fan kunnat tatt till. Att det är ändå grejer. Alltså jag tänker högt nu. Jag tänker högt. Det var en skokkartong som mamma. Plockade isär. Eller fan, vad säger man? Ja. Och. Jag har så mycket i min ryggsäck. Som jag vill ha. När vi kommer fram. Men det var egentligen. Det kanske jag skulle kunna lägga där istället. En perm. Som jag inte behöver ha med. Och mina färgpennor behöver jag egentligen inte ha där heller. Men då tar det mer plats i den istället. Jag inte tycker att då får det vara som dig. Alltså herregud, jag ska inte ha. Den ska ligga i pappas bil fram tills vi kommer. Och herregud, jag ska inte asa på den så jättemycket. Faktiskt inte. Jag ska bara ha det viktigaste liksom. Oh my god. Mamma ska ringa imorgon när hon slutar jobba. Alltså så konstigt. Denna dagen har gått så fort. För när vi höll på här, mamma kom strax över 10. Och så vet jag inte. Ja, då höll jag på som en idiot. Och sen. Oh my god. Jag ser fläckar nu som inte är så jättebra. Kanske ska ta och svabba lite där sen. För där är faktiskt gojs i den. I alla fall så. När mamma kom. Så började vi direkt. Mamma hängde bara av sig. Och så här. Det var liksom piece of cake. Och sen. Höll vi på. Vet jag inte. Jag brukar inte. De senaste. Sen fredag lördag. Kollade jag på klockan. Och då hade de. Närmat sig. 11:20. Båda dagarna. Utan att sätta klockan. Det var bara liksom. Jag bara tittade. Idag.
När jag tittade så var klockan 11:01. Så sa jag, jag ställde mig mitt i dörren för man bara inkommande till köket. Jag ställde mig i vägen. Så sa jag till henne, du måste titta på din klocka. Jag är osäker om min stämmer. Hur mycket är din klocka? Nej, det är redan 12. Ja, då stämmer min klocka. Nej, men alltså, tiden, alltså, den har gått så fort idag. Den har gått alldeles för fort idag. Så det, ja, nej, usch, febla. Alltså, gud, jag ska lämna denna lilla lägenheten. Så jävla skönt. Skattgator igen. Ja. Det är inte sista duschen. Men näst sista, för jag ska duscha imorgon bitti. Jag ska sätta tiden redan nu faktiskt. Jag ska räkna på det. Jag ska vara klar 7:30. Då ska jag sätta mig här igen. Och liksom bara vänta in. Jag kanske tar in stolarna här. Kanske. Alltså jag vill ha allting här inne. Jag vet inte varför. Oh my god. Alltså de ska invadera här imorgon mellan 7:45 och 8:00. Flyttkillarna. Oh, gud. Hjälp. Jag kollapsar. Alltså det ska bli så skönt. Det ska bli så gott att se vilken lastbil de kommer att ta. Så de var ju lite olika. Jag såg en köra förbi. Och den var smal avlång. Sen har jag sett de normal lastbilarna. Det är ju så ut som en mindre lastbil. Alltså, den är så fräck. Jag vill. Åh, gud. Åh, gud, hjälp. Wow. Men jag tror faktiskt att jag ska sätta mig och redigera faktiskt istället. Ska jag kunna göra, för det skulle behövas. Jag måste försöka göra det denna veckan som kommer i min nya lägenhet. Fy fasiken, vad skönt! Vi ses imorgon med ny uppdatering. Jag säger redan nu godnatt och sov gott. Om det inte skulle hända någonting utöver, jag kanske vidar någonting i natt också. Över att jag inte kan sova för att jag är så ledsen och gråter och har mig. Jag vet inte vad. Men jag säger redan nu godnatt och sov gott.